Vi befinner oss i Sävsjö, mitt på småländska höglandet. Här producerar vi charkuterivaror av hög kvalitet. Allt ifrån småkorv, grillkorv alltså, falukorv, till helmuskelprodukter såsom skinka, rostbiffar och så vidare. Det är en lång historia bakom Lulles chark, så att det finns anor ända tillbaka till 1800-talet. 1881 närmare bestämt så kom det en dansk familj hit vid namn Sörensen. Så att det har varit familjedrivet och familjeägt ända fram till 2005. Då sista Sörensen-släktet sålde verksamheten vidare. Så att det är en lång och gedigen historia, och signifikativt hela vägen har varit att det ska vara kvalitet och hantverk bakom produkterna. Vi har tidigare använt både olja och gas. Den senare delen innan vi gick över på biomassa så var det gas, och innan det så körde vi som sagt olja. Vi valde biomassa egentligen för att vi har uppdaterat företagets policy, och självklart så vägs ju där in klimatmål och hållbarhetsmål. Så att och även givetvis ekonomisk fråga i detta, så att det blev ett ganska enkelt beslut till slut när man hade satt sig in i vad det här innebar. Och göra ett sånt här stort byte så pekade allting emot att det här var helt rätt val att gå på biomassa. Vi använder ångan till våra rök- och kokskåp där vi kokar och röker våra produkter i moderna skåp då. Och där krävs det som sagt att produkterna ska upp i en viss kärntemperatur, och där ångan kommer in, att man måste ha en hög och jämn effekt på energin som puttas in i rök- och kokskåpen. Att bli fossilfri var en självklarhet när man ska göra utifrån den policyn som vi har jobbat ut efter de senaste 5 åren, så var det absolut självklart att tänka hållbarhet och klimat, speciellt i den branschen som vi verkar i, där våra kunder och även då slutkonsumenten som handlar mat i Sverige tänker på sina inköp och hur man gör sina inköp. Så att för oss var det en självklarhet att investera så grönt som möjligt, eller att investera så grönt som möjligt i allt som vi behöver investera i för framtiden. Den största oron som fanns var väl egentligen kopplad till det ekonomiska, där en sån här anläggning är väldigt, väldigt dyr att investera i. Men där kommer ju då Klimatklivet in i bilden där man kan göra en ansökan, och på den vägen gick ju vi att utnyttja och söka bidrag via Klimatklivet, och fick då till slut när processen var klar ett bidrag för att göra den här gröna hållbara investeringen. Ecotech har alltid varit i processen väldigt stöttande och var också hade ett finger med i spelet i den här ansökan till Klimatklivet som är ganska komplex utifrån hur mycket man besparar och i utsläpp och vilka effekter pannan har och så vidare. Så att där var de väldigt stöttande tillsammans med andra konsulter som gjorde denna uträkningen och var behjälplig i själva ansökan till Klimatklivet. Satsningen ekonomiskt har inneburit, från början var det en fantastisk kalkyl, och självklart har de senaste årens läge i omvärlden påverkat den. Men den är fortsatt i jämförelse med de andra energikällorna det bästa alternativet. Så att med det valet vi gjorde där så känner man ju sig väldigt nöjd idag och känner sig trygg. Råvaran kommer också från den svenska skogen. Vår verksamhet är definitivt driftkänslig, men jag får ju lov att säga att med den
support och service så har vi klarat de mindre driftstoppen som har varit utan att det har påverkat slutresultatet av våra produkter. Vi ångrar inte satsningen på pellets. Trots att pelletspriset har gått upp senaste tiden så är det här, när man tänker på det och baka samman alla faktorer ifrån hållbarhet, klimat, ekonomi, så är det här den säkraste och mest ekonomiskt försvarsbara investeringen när man också summerar och har varit igång ett par år.